Hej och välkomna till Lördagsgodis. Det är jag som är Siffer och det här är den svenska programserien som finns på YouTube. Ja, jag tänkte jag skulle öppna med och tala lite om det som ni såg nu i början. Och A-lan, det där lanet som ligger lokalt där jag bor. Och där kommer jag medverka hela helgen. Vad som egentligen kommer ske under A-lan är lite oklart än så länge, eftersom de fortfarande håller planerar inför det här. Men vad jag vet är att jag kommer vara där. Jag kommer vara där som en aktör, så jag kommer alltså troligtvis, vad det ser ut som i alla fall, bedriva någon form av kommentator till turneringarna som utspelar sig där då, i de spelen. Dessutom så har jag själv tänkt att jag ska försöka streama ut på min kanal ifrån A-lan ungefär hela helgen. Även de här turneringarna där in då, och även lite monter då, där jag sitter och pratar och intervjuar folk ifrån A-lan, arrangörer, spelare och så vidare. Så det kan bli ganska intressant att följa. Om ni nu tycker om att sitta och titta på såna här spelkanaler och följer kanske Dreamhack på stream och så vidare, så kan det vara lite kul att följa något som är lite mindre och se hur det blir och så vidare. Det är väldigt nytt, första gången de någonsin gör det här i A-lan, och jag hoppas att det här ska kunna bli något som faktiskt sätter fart på det här, så det kan bli större och växa och även bli något som fler gör då. Går ut och gör såna här saker på svenska, för det är väldigt intressant. Jag kommer ihåg väldigt mycket svenska serier som jag har följt och som handlade om spel. Nu finns de tyvärr inte kvar och det är lite synd. Det här är mitt försök att försöka bjuda på någonting som är på svenska, och jag hoppas att några i alla fall utav er trivs med det och tycker det är riktigt intressant och skoj, och även då kan tänka er att följa med på streamen då, det som hålls på A-lan. Ja, för övrigt så såg ni också en helt annan grej. Det var ett namn där i början som hette Defiance. Och Defiance, det är ett helt nytt MMO-spel som fortfarande ligger då och håller på att tillverkas. Det är i alfastadiet nu. En form av alfabeta bedrivs just nu. Dessutom i natt då, natten mellan fredag och lördag här då, så ska de även gå ut och ha ett stresstest. Jag kommer nämligen vara med i det stresstestet, så att jag kommer få ta del av hur långt de har kommit med spelet, hur det ser ut och hur stabilt det egentligen är. Dock vet man ju alltid innan ett stresstest att ett stresstest går ju faktiskt till och med ut på att krascha servern för att se stabiliteten i spelet och se vart gränsen går. Och det ska bli väldigt intressant att följa, och det ska bli väldigt intressant att testa spelet, få skapa sin karaktär och så vidare. Så jag hoppas att jag ska kunna återkomma senare sen, kanske nästa helg eller något avsnitt jag gör däremellan, då jag faktiskt kan prata om hur jag upplevde detta. Jag har ju tyvärr inte möjlighet att visa någonting i kanalen just nu, vilket är väldigt synd, för det hade jag gärna gjort. Men det är ju så att det är ju strikta regler när man ligger så i utvecklingsfasen av spel, att man inte gärna går ut med information innan det är färdigt. Så vi får hålla oss lite till. Jag hoppas så även också efter det här stresstestet att jag ska få köra på betan. Ni vet ju självklart att jag kommer fortsätta spela SVTOR, men det här blir ett spel till då till att lägga till samlingen. Så det är lite intressant. Jag hoppas ni också jättegärna vill ta och kolla lite mer information om Defiance. Så jag lägger en länk ner till deras hemsida. Dessutom kommer jag lägga en länk till svensk community-sidan som finns där jag är med. Vi har fortfarande inte lagt upp jättemycket information, men det vore jättekul om ni tittade i alla fall in tills vi kör igång. Jag tror vi någon gång vi kommer köra igång med community när spelet släpps, på grund av att vi vill få lite mer information in i spelet. Det finns inte så mycket att ta del av just nu tyvärr, och jag hoppas att det kommer komma mera. Men vad är det som gör Defiance så unikt och så speciellt, och varför får jag ögonen på det här spelet? Jag kan säga så här, det som fångade min uppmärksamhet var play the game, watch the show. Och vad det egentligen innebär är att du spelar spelet. Dessutom så har de en tv-serie som kommer sändas parallellt med spelet. Det betyder alltså att du lever i en värld som faktiskt finns i en tv-serie. Där tv-serien kan påverka spelet och där spelet kan påverka tv-serien. Där du kan påverka världen du lever i. Och där det kommer få en effekt i tv-serien. Vilket jag tycker är extremt roligt. Man har faktiskt tänkt till här. Man har faktiskt försökt, kanske tagit några steg tillbaka i MMO och kommit till där spelarna faktiskt har någonting att säga till om.
Nu skulle man säga att man inte riktigt vet om Tryon då och Sci-Fi kommer göra något utav det här, och det här kommer bli seriöst, och man faktiskt kommer skapa det man har sagt, att spelaren kommer ha ett väldigt stort inflytande över spelet och tv-serien. Men det låter väldigt bra, och det ska ju sägas då att det här ställer ju extrema krav på några som ska skapa ett spel. Det ställer också extrema krav på några som ska skapa en tv-serie, på grund av att, ja, som ni vet, det krävs ju ett manus, det krävs ju ett manuskript, det krävs ju någonting som faktiskt skådespelarna kan ta del av och relatera till. Så hur det här kommer se ut och hur det här kommer bli, det kommer bli väldigt intressant att se. Men det är ett väldigt intressant, jag vet inte om man ska kalla det projekt, eftersom det är ett färdigt spel, en färdig produkt snart, och det är en färdig tv-serie som kommer gå att följa då. Vet tyvärr inte vilka kanaler än, men jag hoppas att vi kommer kunna ta del av den ganska lätt även här i Sverige. Men det ser ju, Det låter ju extremt fantastiskt roligt alltså. Det låter som något som jag verkligen kommer tycka om, då det känns som att man tar de här stegen tillbaka och faktiskt ger spelare mer inflytande in i spelet, där man kan styra sin värld mera. Det finns väldigt mycket information att ta del av också där då. Så det ni kan göra är ju då kolla på de trailerna som finns. Jag tror inte ni kommer bli besvikna. Jag tror det kommer bli så att ni faktiskt tycker att det här är något vi verkligen ska titta upp. Och det kommer ju då inte vara vad ska vi säga, ett MMO som vi kanske är vana med, ett MMORPG här då. För att det blir ju mer ett shooter MMO, alltså så att du kommer springa runt i världen, det kommer vara massiva strider, du kommer skjuta med vapen, du kommer behöva sikta, du kommer behöva göra alla de här sakerna. Men det kommer också kunna få späcka upp dina abilities, vilket ser intressant ut. Nu har jag ju dock inte sett jättemycket av spelet. Jag ska testa så mycket jag kan nu då i natt och se vad jag egentligen tycker, så kan jag återkomma med det. Men om man slår ut det jag har läst och fått ta del av i spelet, så tycker jag det är ett väldigt intressant projekt då. Och jag tycker också att det finns goda möjligheter att det här blir något stort och det blir en succé. Så att självklart ska jag vara där, och självklart kommer jag vara med i spelet när det släpps också. Så där kan ni också följa med då om ni är intresserade. Ja, vad ska vi säga mer? SVTOR, jag kan säga att jag börjar levela upp lite nya gubbar. Anledningen till det är för att jag vill kunna erbjuda lite mer specs. Jag vill kunna erbjuda lite mer andra klasser då också. Så att är det någonting ni undrar över någon klass, så ställ gärna frågan, får vi se om jag redan har den klassen eller faktiskt kan ha möjlighet att spela upp den klassen för att kunna ta del av den och kanske hjälpa lite på vägen och så vidare. I annat fall kan jag säga det som jag är inne och kör nu i SVTOR är mest RVZ då, Ranked Warzones. Anledningen till det är att jag egentligen har gearet ganska färdigt för min Sage då, som jag valde att spela. Vi får se vilken klass jag egentligen tar i slutändan. Nu har jag ju testat de flesta klasserna jag har velat testa, och vad det lutar åt tänker jag inte ens säga, men jag tänker säga att det är nästan bestämt vad jag vill spela i spelet, och jag har nästan bestämt mig för vad jag känner är den klassen som är mest mig. Så det ska bli lite intressant att faktiskt börja spela på den klassen jag verkligen har velat spela egentligen hela tiden då. Valet var inte så himla svårt i slutändan när man tänker efter. Men i alla fall, jag tänkte inte att jag skulle bli jättelång det här avsnittet, på grund av att jag har lite att göra in i spelet, jag har lite att göra med gilden och så vidare, och dessutom så vill jag ladda lite för det som komma skall nu då, eftersom det är ganska nära nu tills jag ska få sätta tänderna i Defiance. Så jag hoppas ni är överseende med det. Och till nästa vecka så hoppas jag att jag ska kunna prata lite mer om just vad som hände då den här natten. Och dessutom visa lite mer ifrån SVTOR. Kanske ha lite gameplay och så vidare. Jag tänkte också förresten, det ska jag också säga, jag tänkte faktiskt snart köra igång en tävling. Och jag tänkte bara förbereda er. Tävlingen kommer inte börja nu. Jag kanske kör igång det till nästa helg. Vi får se om jag hinner riktigt få ordning på grejerna och vet exakt hur det ska se ut och så vidare. Men det jag tänkte till tävlingen är att som ni ser, jag har väldigt tråkigt intro. Jag har väldigt tråkigt med musik och sånt. Jag har inte kunnat haft
tid att sitta och skapa särskilt mycket. Så jag troligtvis så kommer jag gå ut med en tävling där jag skapar ett intro till min show, som alltså kommer följa med showen, och där det då finns ett pris för den som vinner det på bästa intro, som då kommer jag också vara med i showen varenda avsnitt framöver. Så att, det är lite intressant. Så jag hoppas att några är filmskapare hemma och tycker om att göra sånt här, och kanske vill göra någonting snabbt och sen ta del av ett pris och så vidare. Så det tänkte jag i alla fall att jag skulle köra igång. Men som sagt, jag är inte riktigt klar med tävlingen än, så vänta. Men har ni lite tankar, idéer, så förbered gärna något, för det är alltid smart och så då. Men jag ska ta fram ett pris också, så jag lovar jag. Så ska jag ha någonting här i kanalen som jag kan dela ut, som är ett fint pris som vinnaren då kan ta del av. I annat fall så skulle jag bara vilja önska er en trevlig helg, och sen även säga att min stream kommer nog köra igång mer och mer nu. Men ni får helt enkelt hålla ögonen öppna, jag har inga datum satta, jag ska försöka streama så mycket jag kan. Men trevlig helg och Cipher out!